och välkomna till den här kanalen som jag kallar Största möjliga frihet. Jag heter Annika Eljeskog och jag bor på heltid i den här husbilen som jag kallar för Lilla Fina. I den här filmen så kommer jag, får du hänga med mig när jag försöker hitta ett verktyg på Bildtema. Jag har ingen samarbete med dem. Som jag ska öppna min gasol och min oljelucka. Jag pratar lite också om det här att jag hoppas att du vågar testa. Om detta är din dröm att bo på heltid fast att du inte kan allt. Titta på mina filmer och se att det går. Jag kan verkligen inte allting. Men jag fixar det ändå. Så varmt välkomna till den här filmen. God morgon. Nu ska jag ge mig ut i det kyliga vädret. Här inne är det inte kyligt. Men jag har alla mina sån här, vad heter det, persienner. Mörkläggningsgardiner kanske uppe. För att inte det, jag tänker att det hjälper mot kylan, för det har varit 16-17 minusgrader ikväll i natt. Och när jag går ut så gör jag så här. Här jag har stängt överallt här. Så det är väl tillbommat så man kan nästan inte se var jag är någonstans. Men det ska vi snart se. Så här gör jag när jag ska lämna husbilen. Då sänker jag ner till tvåan brukar det vara. Men gasolen är på. Jag frikampar alltså. Har gjort hela natten. Släcker mina batterilampor. Jag älskar de här att jag inte behöver använda bilens strålkastare. Jag kan kolla in läget här. Batteriet. 12,5. Och samma där. Ska köra senare idag några en timme så det kommer rättas till sig. Vatten kan vi ju se. Inget. För det har jag inte. Så, ska vi se var jag är någonstans nu då. Ibland är jag inte i skogen nämligen. Jag är mitt i stan. Ska jag bara ta ut min trappa. Lättare att gå ut. Det är ett fint gammalt hus. Det är kårhuset tror jag. Jag är i Skövde. Nära högskolan och campus också för min kompis. Och det är ett studentlägenhet här. Men jag tänkte visa hur bra det är att ha en liten bil. Jag är så glad över att jag valde en liten denna gången. Se, här har jag stått i natt under lyktan. På en vanlig parkering. Här är det 24 timmars gratis parkering. Och här borta ligger campus. Och jag brukar vara här ungefär en gång i veckan. Måste ju träffa min kompis också. Så där. Och vi passar på att åka och handla och göra såna grejer. En gång i veckan. Och umgås och äta middag ihop och sådär. Det är kul. Nu kära vänner ska jag besöka ett ställe som ni har sagt till mig 1000 gånger att jag ska åka till. Så att nu hoppas jag att ni blir nöjda. Jag ska bara låsa här. Jag vet inte hur många länkar jag har fått till Biltema i Skövde. Nu ska det bli polygrip och någon sån här grej vad det nu hette. Och öppna universalöppnare till flaskor. Hoppas jag att jag överlever där också. För att jag tycker inte det är så roligt att vara inne i sån här affär. Men visst, det är bra. Ska vi se. Det är bara gubbar här. Men jag kommer nog överleva också. Men om jag har den inomhus då?
köra på den här, för att då slipper du själva. Då är ju själva poängen. Alltså gubbar som skriver till mig, hur fattar ni hur många olika det fanns eller? Jag kan inte ha en sån här stor tung. För den orkar jag inte lyfta. Vilken var det då? Det var den. Men den där nere, verkar inte den väldigt bra? Den här. Och den är ju lite kraftig också, för den är tung. Ja, ja. Nu har du självförsvar. Okej. Testa. Hoppas ni att denna funkar då. Mm. Det är så för mycket grejer att välja på här inne. Men nu är min kompis och letar efter universalgrepptången eller vad det är. Så jag ska få upp luckan till oljan. Här var det fel. Alltså jag blir helt matt inne i en sån här affär. Men nu är det många. Nu får de prata många där och försöka gissa vilket verktyg det är jag behöver. Tack, tack. Millimeters mått. Men det kan vi gå till. Men de är ju samma allihopa. Nej, den var lite mindre, men vi tar väl den som är större då. Sen fanns det sådana tånger också. Nej, men vi tar den där. Den ser väl ut. Och så får vi testa där ute då. Jag har ingen aning om den. Nej, men den var ju samma storlek. 73-85, den var lite mindre. Vi tar väl den större. Det kan ju inte vara något problem att ha en för stor. Jo, för den. Jaha. Åh. Så att den här är ju, den här går ju tydligen inte att ställa då. Jag trodde de skulle gå och ställa och så bara. Ja. Men så lägger du det runt och så drar du till den så här och så skruvar du. Men vi går ut och med att det skulle vara en lite mer mångsidig grej. Jag trodde också en lite mer gummigrej. Det här är ju hård. Alltså. Så skulle jag köpa en, vad du. Den här har du ju, du har ju allt från. Ja. Och så pumpar du ju den. Så dras den ihop. Det var en sån jag trodde att det var, med gummiband. Den här kan du ha, du har en konservburk eller en gurk. Ja. Silburk heter det. Men undrar om inte det var den länken jag fick, för jag för mig att det var 99 kronor. Ja, det här är nog mer universellt. Ja, okej. Okay. Sätt och skåp också om du vill öppna kassaskåp. Ja, just det. Det lyckades vi ju, du, öppna på Borneo. Den här funkade ingenting, så nu ska vi försöka se om vi kan få lämna tillbaka den. Den var för mjuk, men polygripen, alltså den skulle jag haft i att få öppna oljan. Så nu ska vi göra ett försök att lämna tillbaka den. Du, den funkar inte. Den gick inte. För det här enda momenten. Den kanske inte har öppna kontrollböckerna. Och du, om du gillar mina filmer så blir jag jätteglad för en tumme upp, en kommentar. Men roligast är det ju om du vill hänga med på hela äventyret och prenumerera på den här kanalen. Jag postar en ny film varje onsdag och lördag och delar med mig av mina erfarenheter av att bo på heltid i en husbil och på alla mina utflykter jag gör. Och just nu är de runt Kinnekulle. Då var det måndag förmiddag och jag lämnade Skövde igår med ett verktyg som inte var en polygrip. Wow! Jag råkade lägga upp en bild på Instagram och Facebook där jag kallade mitt verktyg för polygrip, men det var en rörtång. Det är väldigt noga med vad verktyg heter. Okej, den passade i alla fall. För både jag och Kristoffer prövade. Och den passade både på gasolen och på oljefiltret. Så nu kan jag tipsa alla. Man behöver en rörtång.
om man nu, det är viktigt. Alltså jag letar bara efter en sån där som kunde greppa runt om. Spelade ju ingen roll vad de hette. Jag är så lite inne i den här verktygsbranschen, bilbranschen som man kan bli. Så lite intresserad och lägger inte sånt här på minnet. Alltså min... Jag tycker det finns för mig så himla mycket mer viktiga saker att tänka på och lära mig och så. Det viktiga är väl att det funkar. Och det är lite det som hela den här kanalen går ut på. Att alltså man behöver inte kunna allting. Man behöver verkligen inte kunna allting för att bo i en husbil. Jag tror att det här med att det är så noga med saker och ting kan skrämma folk. Och jag är ju ett levande bevis på det. Det går. Fast att jag inte vet skillnad på polygrip och rörtång. Men med det sagt så skulle jag visa något annat som kanske inte som folk. Och ni behöver inte komma eller liksom ge mig råd om det här nu. Utan jag har ju haft svårt att hitta vatten. Och jag som ärlighetens namn så har jag baske mig inte letat så mycket heller. För det är inte viktigt det heller. Jag vet att förr eller senare så hamnar jag hos någon kompis med en trädgårdsslang som funkar. Och då fyller jag. Men tills dess så gör jag så här. Jag fyller min dunken Donje. Som rymmer full 10 liter. Och jag fyller den inte ens full för jag orkar inte ens bära fullt. Och den passar perfekt här inne i min lilla garderob. Där kan den stå när jag kör och stå stilla och lugnt där. Jag gör åt med väldigt lite vatten. Oj, jag blir varm här. Här inne är det så varmt. Väldigt lite vatten. Jag använder vatten till tvätta mig lite lätt. Diska lite lätt, för jag lagar inte jättemycket mat här inne. Och koka kaffe. Det är i princip det jag använder vattnet till. Duschen gör jag hemma hos vänner och bekanta. Jag duschade igår i Skövde. Och innan det så var jag i Göteborg. Ni som såg min förra film vet att jag var i Göteborg och hjälpte min dotter att flytta. Då duschade jag då. Jag duschade inte jätteofta. Någon gång i veckan. Och resten tvättar jag mig. Kanske är det konstigt. Men jag tror inte. Jag duschar faktiskt inte så himla mycket mer när jag hade lägenhet heller. Så jag behöver inte så mycket vatten. Därför funkar den här lösningen för mig nu perfekt. Tills jag kommer till någon som har en trädgårdsslang. Där jag kan bara stå och söla och fylla på med vatten. Och jag vet att om ungefär 2 veckor kommer jag åka till mina vänner i Grebbestad. Och de har en slang. Och då kommer jag fylla där. Tills dess så får dunken Donje funka för mig. Och så här är det ju. Vi är olika. Jag tycker att det är väldigt enkelt att hitta lösningar under tiden. Tills jag hittar kranar, tills jag hittar verktyg, tills jag hittar det ena och dittan och dattan. Så hittar jag en egen lösning och det funkar för mig. Det är inga problem, jag tycker inte att det är krångligt. Det är inget som upptar min energi utan jag bara, okej, nu har det varit svårt att hitta vatten, då gör jag så här. Det har ingenting med att det fryser i vattnet. För jag var och tömde mitt gråvatten här om sistens. Och det ångade om verkligen någon gråvatten när det kom ut. Så att, fast att det är bara kallt där egentligen så var det ju varmare för det kom inifrån. Så där har inte frusit. Jag har inga problem med saker och ting har frusit. Utan det bara... Just nu har det blivit lättare för mig att ha den där dunken. Och då funkar det. Och jag bryr mig som sagt var ingenting. Utan det är bara, japp, så är det.
Vi är ju olika allihopa. Och för en del kanske det är jättejobbigt att behöva fylla den där dunken. Men det är absolut inget jobbigt för mig. Och vad vill jag med allt det här svamlandet? Jo, jag är så rädd att man avstår från det här fria livet, från att bo så här litet. Bara för att det är så, att det verkar så krångligt allting. Jag vill visa att det behöver inte vara det minsta krångligt. Det är bara att hitta, okej, nu är det så, då får man hitta en annan lösning. Okej, nu är det så. Och är det större grejer så får man ta hjälp. Nej, nu ska jag snart börja jobba så jag ska ge mig ner till Skara. Ska vi se, jag hade en liten plan om att jag skulle hinna en liten kort promenad också innan. Vi får se om jag hinner det nu. Jag hann en liten promenad innan jobbet, eller jag prioriterade det rättare sagt. Och solen tittar fram precis då, det vart mulet på förmiddagen. Så det var ju rätt beslut. Här står jag framför lilla fina. Och i bakgrunden så har jag Medelplana kyrka. Jag har fått en liten grej för det här med kyrkorna. Det här är tydligen den ursprungliga kyrkan, är byggd på 1150-talet. Men sen har de gjort många utbyggnader ungefär på mitten på 1800-talet. Den hette inte ens Medelplana kyrka från början. Den hade två namn tydligen, Sankta Helena av Skövde och Sankta Apollonia eller något sånt där, Apollina. Jag får lägga upp en liten länk till det, vad den hette förut. Men nu ska jag se om jag kan gå runt här och kika lite. Det ligger i alla fall väldigt, väldigt vackert. Man anar, eller man ser Vänern nedanför här. Detta vackra Kinnekulle. Om jag förstår det rätt så var denna delen den nybyggda. Jag måste ju testa om det går att öppna. Nej, den var låst också. Tar vi en runt. Alla kyrkor är låsta nu för tiden. Även kyrkor behöver moderna värmeanordningar. Undrar hur de gjorde förr på 1100-talet. Hade man vedkamin inne i kyrkan här då? Det har jag aldrig funderat på. Hur var det förr i tiden? När... Det måste ju varit iskallt om man inte hade någon värme. Och då var man ju tvungen att gå hit varje söndag också. Det var väl en vacker port in. Den kallades någonting. Ja, det ska jag också kolla vad det heter. Det är i alla fall otroligt vackert. Visst är det som ett vykort. När jag läste på lite om kyrkan så finns det en sägen här om att på 1700-talet så kom danskarna till Skara och brände där. Och prästen som verkade här i kyrkan då, han
Hörde talas om det här och ville rädda sitt silver och man förmodar kyrkans silver. Så han tog och grävde ner det någonstans. Och så dog han. Utan att ha hunnit berätta var han grävde ner det här silvret. Det är en sägen här i alla fall. Och det sägs att när solen står på något visst sätt i kyrktornet här bakom, så ska skatten ligga där. Men det är aldrig någon som har hittat den. Antingen är det någon som har hittat den och smält ner den och sålt den. Eller så händer det inte. För man borde ju ha hittat den på alla dessa hundratals år. Eller hur? Det är lite kul med den där historien. Ja, här ser man när man byggde ut den här 1823 och 24. Karl den nionde Johan, Sverige och Noriges konung, byggde denna kyrka och medelplana församling. Och så. Ja. Då byggde man ut den. Och där nere så i horisonten så ligger Vänern. Det ligger ju otroligt vackert här uppe. Det är något speciellt att gå omkring på gamla kyrkogårdar. Det som jag tycker är speciellt här, det är väldigt många gravstenar som ser ut som ett kors. Här nere var ju ett helt gäng och här igen. Det brukar ju vara såna här fyrkantiga. Men här har jag sett jättemånga utav de här korsen. Där står mitt hem. 4 kilometer är vi tydligen från Österplana, där jag var i en annan av filmerna, och Högkullen. Och så på andra sidan här vägen här ligger förmodligen en nyare del av kyrkogården. Nu får jag ge mig. Så jag har varma skor, jag har varma kläder, jag säger detta jätteofta. Men det hjälper ju inte när det är isande kallt i kinderna. Jag känner att det blir svårt att prata till och med. Så nu, in i värmen ska jag köra och jobba.